Vi har ju haft Vessla Bikes tidigare i vår förra husbil. Men de får inte plats längre. Vi behövde hitta en alternativ lösning. Nu ska vi downsiza bil. Då får vi även downsiza cykel. Så därav att vi kikade på den här lilla cykeln som heter Fido D3 Pro. Yes, det ska bli sjukt intressant att se för den här är vikbar. Jag tycker att vi tar och packar upp och ser hur den faktiskt ser ut. Vi har alltså tagit vars en och vi kunde inte bestämma oss om färgerna så vi tog vars en där också. En svart och en vit. Jag vill ha vit! Det ska du få. Det som bilden avslöjar så är det är en trampcykel med en elmotor. Och det som ingår i verktygssatsen, ett gäng insexor och en 13-15 nyckel. Och jag gissar att den här är till tramporna och den här är nog till diverse belysningar och ram och sånt här. De har även en annan cykel som vi kikade på först. Som går att vika liksom på hälften. Men den är lite större. Kostar lite mer. Det här är ett superbra pris. Alltså man får mycket cykel för pengarna. Och man kan vika ner pedalerna och även styret. Och här ser man ju alltså cykeln i sin helhet. Ändå. Det är ju så här den kommer att se ut mer eller mindre sen i garaget på husbilen. Vi hade ju helst velat ha de här innan semestern så vi kunde cykla på vår husbilsresa nere i Europa. Men det är inte för sent än. Vi kommer att åka på fler Europaresor. Nu var det tomt. Så där är den som högst. Och vi har den ju som högst på den här cykeln eftersom den ska bli en luddecykel. Så när vi ställer in den här i garaget så är det alltså den här storleken den kommer att vara. Med styret nedfällt och den här så långt ner som möjligt. Och så viker man då in tramporna. Så det är så här den kommer att vara. Alltså den väger ju lite grann men man kan ju faktiskt ta med den och gå runt. Jag är ju inte speciellt stark så det funkar. Tada! så på cirka 20 sekunder så har man en operationell cykel till sitt befogande. Bara genom att vika upp handtaget, upp med sadeln, ut med tramporna. Och det tänker jag att då drar man ut den ur garaget och husbilen och sen så är man up and running bara på en väldigt, väldigt kort tidsperiod. Hur går det? Den är på turbo-mode nu. På avknappen. Sport, där fick man kämpa lite mer och eco, där fick man kämpa ytterligare lite till. Och där är det bara kämpa. Då är det bara kämpa och det vill man inte. Det är väldigt tungt att cykla om du inte har eldriften igång. Denna lilla rackaren är faktiskt, alltså för pengarna tycker jag det verkar riktigt, riktigt schysst. Fin cykel, funkar bra. Nu har jag varit ute på en liten premiärtur och känt på de olika inställningarna. Men alltså det man då säger om den egentligen, alltså visst, det är plastskärmar, men det är rätt praktiskt faktiskt. Istället för att man ska få bucklor och tråkigheter och man trycker till dem och de flexar tillbaka liksom. Det känns bra. Ja men riktigt schysst jäkla cykel alltså. Som jag sa tidigare, litet stöd där. Enkelt, smidigt, precis som det ska vara. Skivbromsar fram och bak. Baklampa. Laddas upp med en USB-C. Då är det bara att skruva av den här lilla grunkan och sätta den i sin laddstation.
se om vi kan slå något form av feederrekord nu släng. På med knappen, den är på. Det tog alltså mindre än 2 minuter för oss att packa upp och färdigställa den här cykeln. Fast vi ska ta och sätta på baklampan också. Det är en sån liten gummiklämma till den här baklampan. Så det är bara att föra den runt röret och sen är det bara att köra. Och nu är det ju lite mörkare. Vi tänkte vi skulle demonstrera belysningen i mörker. Här har vi jättebra tydlig baklampa. Och där har vi ljuset fram. Tummen upp. Nej, men då har vi fått känna på de här jäkla trevliga Fido D3 Pro nu i cirka en vecka. Vi har varit med dem på Elmia och på Jönköping, på husvagn- och husbilsmässan. Och det var perfekt att navigera omkring inne på området med de här cyklarna. Vi har cyklat här i närområdet också. De har funkat fantastiskt bra. Vi är jättenöjda. Men vi tänkte att vi har liksom fångat upp lite fördelar och nackdelar med Fido D3 Pro. Fördelarna, de väger 17,3 kilo. Väldigt lätta, de känns faktiskt lättare än 17,3 kilo. Kontra våra Vessler vi hade innan som låg på 23-24 kilo. Där de går ju fälla ihop också så vi snart ska demonstrera. Bortsett från det, skivbromsar fram och bak. Däcken känns rejäla på cykeln faktiskt. Och inte med det, massa goda tillbehör man kan beställa till, telefonhållare, en liten sån här väska man kan ha fram till och ha med sig laddaren till exempel. Här sätter man bara upp sin telefon, spänner ut skruven och då sitter den där klockrent. Inte för att man ska titta på den hela tiden, men det är schysst om man ska någonstans, Google Maps eller vad som helst. Ja, men till nackdelarna. Visst, det är en billig cykel precis som jag sagt. Saker och ting som jag reagerar på när vi fick hem den till exempel, att vajrar och kablar är ihopabuntat här under. Det ger ju en lite billigare känsla, men det är precis vad det är. Det är en vansinnigt billig cykel. Och en annan nackdel kan jag tycka, att batteriet är inbyggt i ramen. Skulle det fallera mot förmodan så är det inte möjligt att byta det. En klockren cykel, väldigt mycket för pengarna faktiskt. Det fanns lite mer tillbehör än det som vi har bara. Ja, jag ser att det finns små skruvhål här, så kan jag tänka mig att det kan finnas någon pakethållare av slag. Men det har vi faktiskt inte kollat på, men det hade ju kanske varit ett alternativ. Kanske blir julklappen. Jajamän. Sen har vi också, den här cykeln är egentligen för människor som är mellan 150 och 185 cm. Du är lite för lång egentligen. Jag är lite för lång, men jag är i alla fall inom viktramen. För att 120 kilo får du väga som max för att framföra en sån här cykel enligt Fidos rekommendationer. Så några längre turer kanske det inte blir med den här cykeln, men den är helt fantastisk när vi ska på de här små korta turerna. Stå med ställplats utanför stan och bara in. Då är det ju klockrent. Nu tycker jag vi cyklar bak till garaget och ser om vi kan få in dem. Ja, den långa vägen bak. Så, och ni kommer ihåg vad vi gjorde va? Man lossar på spännet här nere, för ner sadeln i bottenposition. Och för styret så sänker vi bara ner den, låser den, öppnar för säkerhetssprinten, öppnar låset och sen för vi det bara. Nu ska det bli intressant att se om vi kan ha väskan på, för det har jag faktiskt inte testat. Men det ser så ut. Ja, och när vi har gjort detta här så kan vi då även vika in pedalerna, och detta är en klockren grej för att bara spara de här. Även om det är 5 cm på varje sida, ni vet ju själva att varje centimeter i husbilsvärlden är guld värd.
Redo för äventyr?